Eftersnack, eftersnack. Hej på er allihopa. Här lägger vi upp alla klockor. Det är någon slags fin... Alla klockor som inte Apple Watch kan man säga. Nej, det här är inga Apple Watch. Vi har inte fått dem hit än. Ja, Apple-eventet är klart. Det är över. Nu vet vi vad som hände. Vi vet att det blev en klocka. Det här var ju kanske inte det som var den stora chocken. Däremot den här datorn också. Jag vet inte, ska vi börja med den och avhandla datorn? För det var ju någonting som vi inte visste att den skulle dyka upp egentligen. Och kanske det coolaste under kvällen ändå. Ja. För den var ju ganska häftig. Alltså de har ju klämt ihop, det är egentligen en Air kan man säga. Så de har klämt ihop ytterligare, de har fått in ännu mer batteri. Man tittade på reklamfilmen, det är bara batteri. Ja, det är bara batteri. Liksom. Det är lite, den är lite chip där in och sen resten är batteri liksom. Och... Nu var den ju, den är ju relativt klen rent hårdvarumässigt. Det är en väldigt liten processor igen så att säga. Men det är ju för att den ska vara så strömsnål och liten så måste de få ner det till det. Men den är ju pytteliten, en enda kontakt, USB typ C som är den nya USB-standarden. Cool, kommer i tre färger. Cool säger du, vad säger Anna? Ja. Jag kör den här minsta, så att, det kan absolut vara någonting för mig, tänker jag. Erik? Ja, alltså jag hoppas nog på någon sorts eftermarknad med snygga och smidiga adaptrar ändå. För jag är peppad på datorn, datorns form. Kanske inte fullt så peppad på en enda port för videoladdning och dataöverföring. Jag såg mig själv att jag har glömt att ladda den och sen ska jag hålla någon föreläsning någonting, och så ska jag i en projektor på någon, du vet, någon gymnastiksal någonstans ute i landsbygden. Och så har man någon liten disk där. Vad är egentligen minsta antal? För det här klarar man ju sig inte heller på. Det är två bara. Och så ska du försöka få tag på en adapter från USB typ C till VGA som de har på den här skolan fortfarande. Liksom. Jag är ganska övertygad om att de närmaste veckorna på Kickstarter kommer det dyka upp en hel del USB-C-dockor inför denna dator. Ja. Jag tycker alltid att det är den här också omställningen. När det kommer en ny port på marknaden och så heter den då USB, så är det att man hamnar i en slags diskussion då. Ja, just det. Sådär. Vilken sorts USB? Man bara, jag behöver en USB-C. Ja, men USB, här har du en USB. Ja, nej, men det där är en USB 1.1. ja, men det är absolut. Och sen så är det ju ingen som vet, så att vi skulle behöva någon slags... kurs. De skulle ha en kurs. Ja, men det är lite sådär. Det är precis som du säger. Så jag behöver en mini-USB. Ja, jag har en liten USB här. Ja, nej, det var en mikro. Det var en mikro. Den är fel. Och sen alla dessa adaptrar, tänker jag. Jag går redan omkring i hela väskan. Jag brukar ha en hel hög med adaptrar. Och jag har ibland ändå saknat en sladd. Vi får mycket rapporter om att ljudet är jättedåligt. Aha. Det knastrar i någon mikro. Knastrar det någonstans? Är den här som strular kanske? Kanske någon... Jag tar lite på dig här, Joel. Nej, men den där skulle ju... Nej, då har vi batterier i den. Ja. Nej, vi hoppas på det bästa. Det är bra att ni säger till. Ja, för ni skriv frågor, eller hur? Nu. Ja, men vi sitter ju live här. Så att... det är liksom... Ja, vi sänder via en Apple-dator faktiskt, kan jag säga. Ja, men jag vill. Så att, om det knastrar så... Kan vi dra ut och in några sladdar, eller kan man göra något... Gör någonting åt det. Nu är någon som skriver att det är mycket bättre. Ja, det är bra. Är det bättre? Vad skönt. Ja. Kanske var tillfälligt nästa. Nu låter det bättre. Ja. Yes, nu kör vi. Vad sa vi? Jo, vi var inne på USB. Portar. Alla dessa portar. Men alltså det handlar ju om, det här är en dator för folk som inte behöver portar. Det är det är egentligen. Det är för folk som kopplar upp sig via wifi och är fullt nöjda med det egentligen. Mm. Alltså på ett sätt så är ju Apple alltid lite grann i framkant. Det vill säga att de tar bort saker som, ta bara när de tog bort, alla tyckte det var så konstigt när de tog bort CD-läsaren eller DVD-läsaren. Diskettstationen. Och diskettstationen. Men egentligen sen så visar det sig att ingen saknar den när det väl kommer till kritan. Och det kanske blir så också när det gäller den digitala materian kommer att gå trådlöst såklart i framtiden. Men än så länge så blir jag lite orolig. Jag tänker på om man har en sån här 8 gigs hårddisk och så vill man göra en liten kopiering lite snabbt. Och det är ju det där. Men jag menar, det går ju att lösa egentligen. Det trådlösa nätverket är ju snabbt nog för att kunna göra ordentliga överföringar idag med senaste teknikerna. Att föra över bild är ju inga problem. Du kan köra AirPlay egentligen. Men problemet är ju det att det finns oftast flera standarder. Det är inte så att du bara vet att projektorn på
företag du ska besöka kommer ha AirPlay liksom inbyggt. Mm. Så det är väl där det strular. Möjligheterna finns ju. Och det skulle vara otroligt mycket bekvämare om man bara hade en bildstandard, en standard för hårddiskar och så vidare. Liksom, som men är det ingen av er som blir oroligare här just när du säger datorn blir lite långsammare? Det känns som att det här racet som har varit med att datorn ska bli snabbare och snabbare och snabbare har istället övergått till att bli att den ska bli tunnare och tunnare och tunnare. Ja, och mer energisnålare. Och mer strömsnål. Mm. Saknar inte det här med snabbheten? Eller? Det finns ju i stationärt. Det är lite, man har ju separerat dem där. Liksom. Att bärbara kanske man har kommit fram till att man inte riktigt behöver den där tunga kraften i. Liksom. Mm. Och så finns ju faktiskt de fullstora modellerna kvar om du verkligen behöver det. Ja, det finns ju. Hur var det nu egentligen med alla Pro och Air och gud vet allt? Vad kom vi fram vanliga till? Retina Pro kommer finnas kvar, gamla Airen kommer finnas kvar. De fick små uppdateringar, snabbare Thunderbolt, ny vad heter det, trackpad och så vidare. Ja. Så att egentligen har det tillkommit en modell. Som bara heter MacBook. Eller återkommit ska vi säga. Ja, fast den gamla vita. Men alltså prismässigt måste väl den här hamna mitt emellan Air och Pro, ja, tror inte det. Jag. Skulle man ju kunna föreställa sig. Nu satt jag och chattade så mycket här så att jag snurrade i huvudet kanske och glömde det här. Men fick vi något datum på datorn? Missade jag det? Kolla, finns på sajten. Ja, jag tror vi fick det. Fick ett datum på själva datorn. Vi ska ju prata om klockan, vi måste ju prata om klockan. Mm, för det var ändå det som var eventet. Jag bara tänkte allmänt nu så här efteråt när de inledde ganska långt med HBO och sen var det ju hälsoprojektet där. Hur kändes det? De har ju många gånger inlett med en halvtimme, 40 minuter av uttråkning. Det är ju inte helt nytt för vad de... Du menar att det här var nog lite tråkigt kanske? Ja, men det var det ju. Men herregud, de har ju stått och pratat i 20 minuter om hur många iPhone de har sålt. Typ. Eller hur bra det gått för att aktie. Den här gången var skrytet, skulle man kunna säga. Den biten var utbytt mot ResearchKit. Exakt, som ändå känns som en bra grej. Liksom. Ja, möjligen att man hade kunnat göra lite snabbare här och kanske lite mer utförligt på utveckla konferensen i juni. Kunde jag känna. Jo. Men jag tror att de försökte döda tid, absolut. Ja. Men och jag menar, om jag måste välja så föredrar jag att de kör ResearchKit en egen skryt. Liksom. Ja. Mm. Men var någon som samlar Game of Thrones? Ja. Jag skulle ändå tro att det är en ganska stor nyhet för amerikanerna, för de har inte riktigt haft, jag tror att man var tvungen att ha satellitkanalen HBO för att få titta på dem på nätet eller något sånt. Man kunde inte bara prenumerera på... De har haft HBO Go som har varit kopplat till just ett kabelabonnemang. Så för dem är det här en stor grej egentligen. Man får HBO bara via nätet. Mm. Men för oss är det ju... Ja. Vi har ju redan det. Enligt world.se så ska de finnas att köpa redan nu. Mm. Nice. Mm. Den nya datorn. Den nya datorn. Okej, lite lam inledning där då med HBO och så medicingrejerna. Mm. Och sen kom datorn. Mm. Då blev man lite, aha, nu händer det grejer här. Och sen då klockan. Och då kände man ju direkt, eftersom tiden hade gått ganska långt, att det blir nog inte så mycket demonstrationer. Och det blev det ju inte heller. Det var garageporten i princip som var... Ja, de gjorde ju den här demon och stod och pratade med dem. Hon som joggade från Afrika och det var lite sådana grejer som jag hängde med där. Jag minns att efter förra, när de faktiskt hade avtäckt Apple Watch, så satt vi och spekulerade i huruvida de skulle köra ett till event bara för Apple Watch. Och då tror jag att det var du, Joel, som sa, ja men vad ska de säga, de har ju redan sagt allt. Jo, och det gjorde de ju igen. Och precis så var det ju. Det var ju extremt få nyheter. Det enda som kändes nytt för mig var att urtavlorna blir anpassningsbara, vilket är en ganska liten detalj. Och det tror jag att man väl... kanske inte berättade förra gången. Man kunde väl byta urtavlor, men inte att man kunde lägga till exakt vilken information det var runt omkring. Ja, precis. Och Musse Pigg-urtavlan var ju ny. Nej, det var den inte. Var den inte det? Nej. Däremot så hade man inte sett en animerad. Just det. Den var lite och Tim Cook blir glad varje gång man tittar på den. Dansande Musse Pigg var ny. Men i övrigt så, ja, framförallt så handlar det väl om att visa att appmarknaden faktiskt är på gång. Mm. Men en sak var ju ändå ny. Priset. Ja. Priset, ja. Ja. Priserna. Men lite dyrare än vad... Man hade haft någon slags förhoppning att man skulle hamna någonstans på... Det börjar med 349. Men det börjar ju på 3 för sig då med de här enkla modellerna. Men att hamnar man inte sen på 5-6 tusen kronor? Det är upp till 5-6 tusen direkt om man ska upp till stålmodellen, eller hur? Och det är mycket pengar. Och sportmodellen går bara att få med plastarmband, kan det vara så? Det låter bekant, tyvärr, jag tror det. Plastarmband kan börja lukta, kan jag erfarenhet säga. Lukta ost till slut. Nej, det var ingen film om plast. Man tänkte att Johnny Ive kanske skulle få... Ja. Men det är intressant, vi snackade innan om hur mycket de spexade förra gången. Det känns som att de skippade spexen och körde egentligen
58 reklamfilmer. Ja. Mm. Om stål och industri och aluminium. Mm. Och mycket. Mm. Och sen också gick ner faktiskt, tyckte jag, väldigt mycket som den här datorn då, tangentbordsnivå. Alltså mm. att de började liksom försöka hitta nya, upplevde jag, nya ställen att skryta kring. Jo. Alltså från att man förut kanske då snackade mycket om snabbhet och processor och grejer. Nu började man snacka om tangentbordets liksom butterfly-teknik. Mekaniska detaljer. Ja. Ja. Mm. Och det är möjligtvis då den här force, man trycka, ja, just det, att den ger ju en liten försmak om att det är väl nästa grej då som kommer till exempel i nästa telefon och så vidare, att vi kommer att få den här force-funktionen. Trycka löst, trycka hård, det finns ju klockan också. Mm. Ja, och kommer säkert komma i 6S, precis. Mm. Så man men visst är det mycket om detaljer som kan kännas ovidkommande kanske. Sen kanske vi kommer testa de här grejerna och tycka att de känns jättebra, men jo, men det är ju så här, det är fortfarande visst, men kommentaren i testet kommer ju vara det känns skönt att skriva på tangentbordet. Sen har vi gått förbi det liksom, då har vi konstaterat det. Det är inte så. Jag snubblade för ett tag sedan in i något sånt här nördforum för folk som gillar mekaniska, så här gamla ordentliga tangentbord med riktiga microswitch eller vad det är. Det känns lite som att de kan gå igång på den här typen av information. Liksom. För de som diskuterade exakta fjäderkonstruktionen i något IBM-tangentbord från 80-talet. Ja, men alltså, jag säger det, Commodore 64, den här, vet du. Den, det tangentbordet, härligt. Nej, det var ju svampigt som fan. Nej, det var inte stoppat. Då var det svampigt. Det finns ju något klassiskt IBM-tangentbord, tror jag, som de här konnässörerna verkligen. Det var en kille som hade köpt upp ett restlager av typ 50 stycken och byggt en egen konverterare från den gamla så här porten som den här IBM-PCn hade till USB som han satt och sen när han slitit ut ett så var det bara att ta ut ett nytt från garderoben liksom. Men hörni, allvarligt talat, Apple TV:n. Det händer ingenting, det händer ingenting, det händer ingenting och så sänker de priset. Mm. Alltså förlåt, men vad. Ja, nu är det ju, jag tror, jag ska inte svära på detta, men jag har för mig att Chromecast faktiskt var den strömningsmaskin som sålde bäst förra året. Och den var ju oerhört billig, va? Den är oerhört, den kostar $35 tror jag i USA och 300 spänn här. Så det är en matchning däremot då? Det tror jag verkligen. Och Amazon på amerikanska marknaden har sin Fire, ska vi säga stick tror jag den heter. Något sånt. Som också är en liten sticka liksom, som också kostar väldigt lite pengar. Jo. Det som det här Game of Thrones tror jag handlade om väldigt mycket var att HBO sa ju att detta ska vara Apple-exklusivt. Mm, eller hur? Sen vet man inte hur länge den exklusiviteten håller igång, men det kommer nog vara en ganska ordentlig selling point för Apple TV gentemot de här konkurrenterna Google och Amazon. Men i USA, det är ju fortfarande precis, det finns för en oss hel är det här helt ja, relevant. Ja, det spelar ingen roll. Absolut. Vi vill ju gärna kanske ha en HBO Nordic-app i svenska Apple TV. Kan vi inte ta lite frågor och se om ni är vakna där hemma? Att ni skriver in lite frågor så ska vi försöka svara på dem. Eller kommentar eller vad ni tyckte. Vi vill veta lite vad ni tyckte också. Eller är att vi kanske undrar har glömt. Något redan nu kanske. Det är lite kring priset på Apple TV. Men vad sa vi där? Det skulle sänkas om 30%. Jag tror 69 dollar sa de. Alltså, säg att det skulle sänkas redan nu på 700 spänn. Eller är det för tidigt? För att, om Apple Store har kommit upp så lär de ju sänkt det. Det måste jag nu att de ligger på 750, men det stämmer inte va? De sitter an och räknar. Jo, men det är ju väl inte orimligt. Är det det nya? Ja. Klockan, det var ju inget Sverige som dök upp där. Nej. Det var det ju inte. Och det fanns inte ens ett nej, mer att de lovar att jobba hårt. Jobba hårt. Mm. Och då vet man att sommaren kommer, då tar jag alla semester. Och vet du vad jag tror också? Det kommer, när vi får den kommer bero på hur bra det går i de här nio länderna när den släpps också. Om de börjar få slut på den, då kommer de ju bara fortsätta att trycka ut klockor där snarare än. Jag skulle snarare tro att vi får kanske vänta på VVDC och få ett datum där. Alltså. Mm. Jag tror inte. Men vad har vi för hot då? Eller då så att säga Apple. Apple, vad har de för hot när det gäller klockor? Jag tänker på Pebble var ju då Kickstarter-projektet. Det puff sa det bara och så fick de in miljarder. Alltså det stora hotet idag är att den här killer-appen som man brukar prata om. Alltså det här som gör en pryl som tar den från gimmick till nödvändig. Mm. Den har inte riktigt formulerats än. Nej. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra med Apple Watchen eller med en Pebble eller en Android Wear för den delen. Jag menar, Pebble har sålt 1 miljon klockor. Android Wear har inte ens kommit upp i det än. Det här är en droppe i havet. Visst. Marknaden existerar egentligen inte än. Nej. Trots all hype som kanske finns i våra nördkretsar så att säga. Om man pratar med folk man känner som inte är särskilt intresserade, jag tror inte att de vet att det är vänt idag. Nej, absolut. Det är nog inte. Så hotet
det stora hotet för Apple och för alla konkurrenter är, eller den stora utmaningen är att få ut ordet och få och göra de här prylarna relevanta. Men jag tycker det är ganska intressant också, för jag tror ju verkligen att många har, om man även bland intresserade, så har man nog gått och väntat lite på den här dagen. Mm. Gått och väntat lite på att se exakt vad det är Apple kommer presentera. Vad de kommer, även om man kanske inte direkt vill ha en Apple Watch eller inte övertygad om det, så har man ändå, det, i och med att det inte är någonting man behöver, så kan man vänta i några månader och se vad som faktiskt kommer här på väntet, eller släpps i april liksom. Så det är nu någonstans, den närmsta tiden kanske, och kanske särskilt hösten, som det blir intressant, är klockan en produkt som finns kvar eller inte? Mm. Det kommer ju utkristallisera sig lite grann, tror jag, under tiden. Och vi har ju tiden. Verkligen lärt oss av historien att man aldrig ska underskatta Apples förmåga att skapa ett HBR för saker som räknas ut vid lansering. Absolut. iPad och iPhone har ju båda varit väldigt tydliga exempel på det. Och de men, har ju förändrat hela mobilbranschen. Ja, absolut. Och då kanske då även det här kan vara urmakarna nu är lite skitnödiga. Men det jag menar är lite grann att även om, oavsett om det går bra eller inte för Apple Watch, så skulle det kunna gå bättre för även resten av marknaden. Mm. Liksom. Och bra är ju alltid relativt. Det kommer ju sälja såklart till Apple-fans runt om i världen första dagarna. Det kommer ju säljas massor av klockor säkert. Mm. Och det skulle inte förvåna mig alls som Apple slår alla de andra under det här året. Liksom. Mm. Men sen, vad händer sen i frågan? Mm. Blir det en produkt som alla vill ha eller blir det en nisch någonstans? Ja, vad säger ni? Vad säger de? Är de vakna? Är ni vakna där hemma? Kommentatorerna, undrar här, hur långsamt kommer det bli den här nya MacBooken? Alltså, kommer man orka sitta och klippa film på den etc? Kommer man orka det processorn eller? Ja, det är en bra fråga. Jag tror ju inte det. Alltså. Jag har ju den snabbaste MacBook Pro. Alltså. Ja. Och sitter fortfarande och svär. Mm. Och det är det här badbollen stup i ett. Och det är massa problem. Alltså, och det är, nu klipper jag då i Final Cut Pro X. Jag tror inte att den är för folk som klipper film eller gör tyngre grejer. Webbmaskin och för när man sitter i soffan. Jag tror överhuvudtaget inte att man ska se det här som en primärdator. Ungefär som en är. Lite så. Tror jag att den här kan betraktas som att man har en dator för seriöst jobb och så har man den här för övriga tillfällen. Mm. Om man jobbar med tyngre uppgifter. Men som kontorsdator eller webbdator kommer säkert dyka utmärkt. Liksom. Ja. Men sen är ju frågan, vad är då att klippa film idag? Det förändras ju också, så att säga. Att, jag har gjort grejer liksom med iPaden och Garage, eller vad ska jag säga, iMovie och även musik och grejer med GarageBand på iPaden, för att man jobbar i enklare, man behöver inte liksom 100 färglager eller rendera. Och nej, så. Men det är klart det är så, jag menar, man kunde klippa film på datorerna för 15 år sedan också. Så det går ju. Det var ju inte HD då, men ändå liksom, det går ju. Men det är nog inte en särskilt rolig uppgift. Det inte det om man vill ha många färgfilter, och det vill man ju ha, va? Man vill ju ha många färgfilter och många effekter. Ja, det ska ju pysa och det ska fräsa och ryka, då är det jobbigt. Jo. Då kan man säga att då tar den eld till slut, den här lilla datorn, tror jag. Om man kör igång och börjar rendera i After Effects. Den är ingen fläkt heller, så risken är överhängande. Risken smälter, den blir rätt. Den blir som den här reklamfilmen, det bara rinner ut. Rostfri stål, aluminium. Det blir som så här Terminator. Du vet, när vad kommer hända med garantin då när man kommer in med liksom så här smälte, metallklump? Gå inte igång, vet du, så jag går igång nu och börjar prata mitt garantiärende. Men jag är inte klar med det riktigt ännu. Men hörni, priserna här på nya MacBooken då. Mm. Har vi pratat om dem? 14,5 ja. Fy fan, vad mycket pengar. Mm. Där kom första svordomen. För 1,1 GHz. Är det 8 gigram? Jo, det är 8 i varje fall, ja. Ja, just det. Turbo upp till 2,4, men i och med att den inte har fläkt så undrar jag hur länge den orkar hänga kvar i turboläge. Mm. Peruken kommer sitta lugnt. Mm. Ja, det är dyra grejer här vi snackar om. Dyra grejer. Faktiskt. Mm. Men nu sitter du och beställer nu, Anna. Du ska ju kolla vad folk har skrivit. Vill ni köpa en Apple Watch? Kommer ni göra det? Alltså, nej. Nej. Men jag kommer inte köpa, eller jag menar... Inte ens du, Kjell. Nej, med det här myllet. Nej, men ska jag säga vad jag vill absolut ha. Jag hade ju faktiskt till och med, jag var ju väldigt snabb och hade Sony Ericssons klocka. Mm. Och det älskar med funktionen, så att säga, med klockan är att om man är till exempel i ett kontorslandskap, man har lagt telefonen vid skrivbordet för man springer omkring och så ringer det, så kan man se vem som ringer när man liksom springer omkring i sitt lilla, eller bara hemma i lägenheten, och så kan man se när man cyklar till exempel, så börjar det ringa i fickan, så kan man snabbt slå en blick, och om det är något som är viktigt eller akut så kan man stanna, tycker jag man ska göra. Och sen kan man svara. Eller trycka bort och så. Och den funktionen är väldigt bra, men den är ju väldigt simpel. Mm.
Och det har du redan nu kan man och säga. Och den har jag ju Pebble. Mm. Och då tycker jag Pebble är bättre alternativ för att den har bättre batteritid. Ja, just det. För det är väldigt jobbigt att ladda saker. Det här låter ju som ett ilandsproblem. Men grejen är att, alltså jag, du vet när jag var på CES-mässan i Las Vegas och såg liksom framtidens produkter. Mm. Det är till och med skosulor nu som kommer med värmare och sånt som är kopplat till appar. Och det är skärp och bälten och det är glasögon och det är klocka, det är så här träningslurar. I princip när du kommer hem i hallen så måste du ha ett litet kärnkraftverk och stoppa in allting. Fast om man inte har det, om vi räknar med att de flesta kanske bara har en klocka och en telefon. Två laddare på nattduksbordet. Alltså, jag är också lite klocknörd. Mm. Idag har jag till exempel en gammal Omega Genève från 60-talet på mig. Den har ju för all del ingen batteri, men den här måste jag ju dra upp varje morgon. Du har en sån. Ja. Varje den morgon? Den är manuell, ja, eller varje kväll, när man nu vill. Men, sitter du så här varje morgon på frukost? Man sådär, när man tar på den så drar man upp den. Liksom. Ja. Det jag menar är att det här är en ganska, om man ska vara lite snäll då mot Apples kanske klena batteritid, så är det här en ganska stolt tradition bland klockbär, att man ändå behöver liksom. Ja. Samma sak med alla automatiska ur som ju ändå måste liksom sitta på handen för att dras upp. Att de ska dras upp. Ja. Men samtidigt, jag håller med dig, men samtidigt så har det också blivit i klockvärlden det här liksom, jag har en sån här klocka som håller i 20 års batteri. Det finns ju sådana exempel också på klockor som man aldrig behöver bry sig om. Och det finns inget värre kan jag säga, att ha en klocka på armen som plötsligt inte har batterier. Nej men absolut. Så är det, att det finns inget värre. Jag tog i här. Ja, det gjorde du. Men jag har inte varit med mycket i livet. Det är fortfarande. Jag jublade ju när de presenterade, lovade att nya MacBooken skulle få klara sig en arbetsdag på batteri. För mig så är det lite kravet att liksom så här, en dag, garanterat en dag. För då är det fine. Jag kopplar ändå in några prylar när jag går och lägger mig. Då kan jag koppla in en till. Det är inga problem. Mm. Det finns sätt att göra det ännu enklare. Samsungs nya mobil med trådlös laddning. Jag önskar att Apple kunde ha det i alla sina prylar. Man har en matta, man lägger alla sina prylar där. Eller snart en G-mabel. Exakt. Skitsmart. Men jag menar, däremot, om man hela tiden är rädd för att den inte håller laddning under dagen. Den här dagen använder den lite mer. Oj, nu måste jag spara på batteriet i min viktiga telefon eller klocka. Det är då det börjar bli ett problem. Mm. Håller löftet, den här håller en dag. Absolut. Men sen kommer ju lite grann pris och funktion så att säga, om man nu ska snåla lite grann. Så Pebble-klockan, jag la in i Kickstarter åt $50. Prosit. Pang. Nu rasar allt här. $250 för då den här nya stilklockan då. Och då tänker jag mig att det är ungefär där är lite smärtgränsen då för den funktionen jag har till. Det vill säga vrida på armen och se vem som ringer. Det här med att öppna garageportar och sånt, jag vet inte. Men betala då? Känns inte det ändå som kanske någonting som när Apple Pay kommer hit? Men det är samma sak, men då kan man dra fram telefonen när man står på ICA. Liksom. Ja, jag vet inte. Man känner inte liksom, jag har inte kommit så långt i mitt liv att jag känner, gud vad jobbigt att ta upp plånboken. Alltså, nej, jag vet inte. Du kommer ju vara där. Men inte kommer, du där tror det att jag kommer liksom, man går så här med armen full av ost spågar och chips och liksom, och bara blippar sig själv liksom. Jag vet inte, och då plötsligt blir klockan ganska dyr för att för de pengarna så kan man ju också få väldigt mycket klockor, tänker jag. Alltså det är klockor är kul. Alltså som du har den där lilla, du kan sitta Omega på någon auktionssajt och ropa in gamla roliga. Gamla Rolex kostar kanske lite mer. Kanske inte just Rolex, men många fina kvalitetsur kan du få ändå för en eller två tusen lappar. Lite swatch liksom. I olika plastiga färger och så för 500 spänn. Det går ju. Så att, där är lite tveksam, men jag vet inte. Sen tror jag i och för sig också att det kommer att komma en Apple Watch 2. Absolut. Eller Apple Watch Air. Eller en, vad kan den heta? Apple Watch Pro. Ja. Apple Watch. Ja, alltså nu kommer det här årliga uppdaterings... Absolut. Nu sätter ni igång. Man börjar med Apple Watch, får man gissa, i alla fall om den säljer bra. Absolut. Och då kan det ju bli liksom nu batteritiden en vecka. Det kan ju bli så, va? Ja, ska man vänta så att säga. Så var det ju, om vi tänker tillbaks på hur första iPhone var till exempel, och hur otroligt begränsad den var. Utan 3G utan liksom. 3G, utan copy paste, utan appar från tredje part. Jag menar, absolut. Redan idag kan Apple Watch mer, skulle man kunna argumentera, än vad första iPhone kunde då. Men det är också så att
både som produktkategori och som enskild produkt, så måste den kanske få hitta formerna igen. Ja, men sen ändå, är det den måste också övertyga en marknad om att den behövs och har nytta. Det är lite där. För jag menar, det kommer säkert komma en Apple Watch 2, men hur länge orkar de hålla på liksom, om det inte går bra från början? Jag vet inte. Men det är om man nu tänker sig att man skulle vara helt utan Apples produkter och skulle bestämma sig för att nu ska jag skaffa de här grejerna och gå in och tänka alla led. Mm. Jag behöver en klocka, jag behöver en telefon, jag behöver en dator och jag behöver en Apple TV. Den var ju billigast av alla de här grejerna. Och jag behöver det och det. Och så, då är man ju liksom nästan som man skulle behöva 100 000 till slut. Nej, men eller hur? Det är dyra grejer alltså i som de säljer. Mm. Men vad, nu är jag nyfiken, Anna. Eller sitter du och googlar någonstans? Nej, nu går min på sidospår här. Nu är det någon som undrar om HomeKit, vad vi vet där och när det kommer. Ja, det nämndes ju lite grann kort i början där. Ja, alltså det har ju... det är alltså det kan man förklara det man använder för att koppla upp eller koppla samman smarta hemprylar. Just det, inom Apples hängen precis som man sen styr med Siri. Man kan väl säga att den här garagegrejen var ett exempel på det egentligen. Absolut. Ja, det var det. Än så länge finns, så vitt jag vet, inga grejer ute skarpt, men de har visat upp det nu senast på CES. En rad olika tillbehör, smarta lampor och smarta vägguttag och allt sånt där. Mm. Och tanken är då att man ska kunna säga till Siri till exempel, nu går jag och lägger mig. Mm. Och då dimmar hon belysningen och låser ytterdörren. Och hon gör det alltså. Hon, Siri, precis. Det. Ja. Så det är mycket grejer på gång, men de har inte gett något så här skarpt datum på här sjösätter vi det här. Men har man någon aning om varför det dröjer? Är det appen som segar? Eller? För prylarna visar ju på ses där. Kanske. De kanske vill vänta på det. De kanske väntar på alltså VVDC i sommar. Jo, kanske. VVDC känns ganska naturligt att släppa HomeKit-grejer. Så nej, vi vet inte. Det är väl det korta svaret. Men det kommer snart. Det smarta hemmet där. Man styr i klockan då. Under året kommer ju produkter som stödjer det. Så kan vi säga i varje fall. Däremot så saknar de än så länge stöd i iOS ordentligt. Så att och här har vi återigen en av väldigt många Apple Watch-funktioner som lika gärna kan användas med telefonen. Ja, såklart, den brasklappen. Men kanske är ganska bekvämt att säga till klockan, hej Siri, dimma belysningen. Jo. Istället för att hålla upp telefonen. Mm. Det lät ju väldigt spännande. Siri, nu är det dags. Dimma ner. Det var ändå förvånansvärt många i chatten som frågade om det kommer till svenska snart. Ja, men det gör det ju. Det gör det. Det är på gång. Ja. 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 Får vi säga det. Men det finns inget datum riktigt, eller? Nej, fast det är snart. Du har ju verkligen hårdtestat den där. Mm. Alla dialekter. Mm, precis. Men jag har ju börjat använda den här lilla mikrofonen ibland när man ska läsa in sms. Mm, absolut. Och då dikteringen. Mm. Men vem är det som sitter på den sidan? Det är inte Siris. Det är ju samma rösttolkning. Det måste det ju vara. Det är Siris praktikant. Ja, det är eller samma rösttolkning. Skillnaden är att Siri kan du ju använda för att styra funktioner. Exakt. Just diktering bara. Men då har du också ett hum om hur bra eller dåligt den fungerar. Om, om den får rätt ofta, då kommer den att funka ganska bra med Siri. Men hör den fel så... Jag höll den faktiskt. Jag var så trött en morgon och så skulle jag svara på sms. Och då tryckte jag och sen så blev det fel. Så höll jag den mot radion. Det var P1 morgon faktiskt. Och det var någon nyhetssändning från Kabul. Och sen så blev det jättelångt och så skickade jag bara det. Ja. Men det var ingen som förstod. Jag hade en kompis bara. Jag tänkte... Transkriberade helt enkelt den så där kan jag säga. Men det var väl mitt sätt att svara på sms-et helt enkelt. Jag tycker faktiskt att den funkar väldigt bra. Jag använder dikteringen. Jo, absolut. Eller som du tycker inte... Jo, men alltså grejen att jag börjar liksom... För ibland så tycker jag att det är det här sliriga man står och herregud. Och så tänker man att man kan snacka in. Mm. Det enda är att jag blir lite stressad när jag trycker på knappen. För då känns det som att hela sms-et av det jag vill säga måste komma igen. Ja, jag vet. Och det inser man först när man liksom bestämmer sig för att använda den. För då blir det så här, hur menar du? Nej, men du vet att om du skickar så här, Kjell, är du på gång? Kommer du klockan 18 till Macworlds redaktion när jag ska svara? Ja, jag är på gång, ska jag svara. Då blir det så här, ja, jag är... Och så det blir som hjärnan tänker lite så. Mm. Men trycker man så här, blip, blip. Det blir som en livesändning här va? Ja, jag är på gång, jag kommer. Och så men du ökar använder pulsen. Inte WhatsApp? På sådär röstmeddelanden innan liksom. Nej, jag hade ett tag under en period så körde jag en sån här walkie-talkie-app. Nu kommer jag inte ihåg vad den hette. Ja, men det var inte den. Det var en annan. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Vi höll på en kompis och vi lekte med det där. Man kunde ha den till och med liggande på kontoret och sen kunde någon trycka på andra änden och bara ropa på en. Så bara kom det som en högtalare. Fast jag vet inte, jag tycker ändå att röstmeddelanden på det sättet, det är lite mindre stressande än Siri på något sätt. För då måste man
Man tänker sig att människor på andra änden förstår om man stakar sig eller börjar om. Ja, eller liksom, just det. Det är klart att man inte kan hålla på hur länge som helst. Men tolkningen av det du säger framför dig och så blir det inte liksom... Nej, men precis, så blir det fel och sen som man stannar så tror de att det är klart och så blir det liksom... Ja, Och särskilt när man pratar med Siri så om man pausar för länge då tror ju hon att så här, ja, nu var det klart, nu måste jag tolka och göra någonting av det här liksom. Men det kommer att bli väldigt skumt när alla börjar snacka så här, du vet. Man står i kassakön och säger, jag är strax hemma älskling. Det blir som Säpo. Det kommer ju välja oss upp. Det är som att det var inte så länge sedan det kändes jättekonstigt när folk gick runt och pratade i headset på stan. Och då blir det naturligt så här. Det var verkligen konstigt. Man visste inte riktigt om det var någon som kanske inte mådde så bra eller om det var någon som satt i telefon. Så kändes det ju väldigt länge och idag... Nu kan du, du kan springa runt på stan och må riktigt dåligt och ingen bryr sig. Man blir förvånad om man verkligen pratar med en. Men jag tycker samtidigt att det känns schysstare att prata i klockan än att stå med en telefon om man inte har handsfree på sig. Liksom. Ja, för det där känns lite Dick Tracy på något sätt. Däremot så är ju, för det har jag märkt de gånger jag använt smartklocka och testat smartklocka. Då jag vill liksom göra den här rörelsen. Mm. Den betyder nämligen att nu vill jag gå hem. Det här var tråkigt va? Ja, just det. Så. Och det kommer man få vänja sig med när alla har såna här klockor. Hade inte den rörelsen en särskild funktion i Apple Watch också för mig? Jo, om det är så att det vaknar så då. Ja, just det, precis. Ja, men just så, det här så att kan man även ställa in Android Wear. Ja, just det. Ja, men det är liksom man sitter på någon dejt och så bara någon tittar på klockan. Och då känner man sig ju, nu är det kört. Det är ju verkligen en riktigt ohyfsad... gest, liksom. Mm. Att titta på klockan. Ja, liksom. Och dessutom nu öppna garagedörren när man gör det. Fler frågor. Jag vill ju höra om är de vakna? Det verkar de som somnat? Att folk somnat till lite. Har de det? Har ni somnat? Frågan är om vi ska göra detsamma. Det var väl någon fråga om 8.2. Den är ute nu tydligen. Mm. Okay. Nice. Vad är det stora i 8.2 då? Stöd för Apple Watch. Mm. Typ. Jag kommer fan inte ihåg om det är någonting vettigt mer där förutom lite bugfixar och sånt liksom. Ja, gärna. Lite bugfixar, tack. Ja. Jag kommer då att det är något särskilt som man väntar efter. Nej, jag är faktiskt lite trött på alla buggar. Nej, men på riktigt. Jag börjar faktiskt tycka att det är... Jag gjorde faktiskt en reflektion idag. Jag tror att det var 2006 eller 2007 kan det ha varit. Mm. Då jag och en kollega, vi hade ett videoprojekt och vi låg efter. Vi hade en hel söndag framför oss. Jag kom på det här idag faktiskt, just den här, liksom, det här i huvudet, växte fram i huvudet. Och vi skulle redigera, vi satt i Final Cut 7, hette vi då, med varsin liksom då, tidens snabba MacBook Pro. Och så visste vi att när vi kom till kontoret söndagen, du vet, på förmiddagen vid 10 kanske då, tog lite sommaren, så visste vi att vi kommer att behöva jobba till liksom, du vet, småtimmarna för att hinna klart det här projektet. Mm. Och vi satt och bara jobba och klippte och redigera och in med material. Och sen när vi blev klara så där vid 4-5 tiden liksom måndag morgon där och bara så här, då kom vi liksom på i den här euforin. Ingen av oss hade startat om datorn. Allt hade bara funkat. Mm. Och så blev vi så här Apple-frälsta. Vi kom in i den här euforin av liksom fantastiskt vad bra det funkar. Mm. Och så blev vi så här, tänkte Final Cut och tänkte liksom, tänk att vi inte har startat om. Tänk om man suttit med en PC nu, det hade gått åt helskott och allting. Och så hann vi klart då enligt planen fast det ändå var sent. Mm. Idag, bara satt igår och svor. Jag vet inte hur många gånger jag fick starta om Final Cut Pro X. Mm. Och hur många såna här med, och det undrar jag verkligen, jag är nyfiken, alla de här som kommer upp felrapporter, så får man ju skriva en liten kommentar. Mm. Jag har ju börjat skriva små roliga historier och allt möjligt. Och jag undrar om någon som läser dem där. Och jag tror att igår så var det bara 10-12 stycken sådana som dök upp. Mm. Då tror jag att det var nu någon ljudplugg faktiskt som har börjat strula efter en uppdatering. Mm. Så det kan vara det då. Men, men just de här alla meddelanden som man skickat. Mm. Och så har det inte varit förut. Så att jag, nu är jag som en gammal gubbe här, men det är lite... Byta till Windows, har det? Ja, nu kommer ett nytt Windows här. Nu får de se upp. Får Apple skärpa till sig. Mm. Så att jag undrar lite grann vad som händer. Nu är det klart, nu sitter jag då med videoredigering och där har de ju också fått kritik för att de verkar ha liksom... Och det verkar ju som att det är klockor. Om man nu ska vara då den här pro-användaren då som ser datorn som en, liksom ett riktigt arbetsredskap. Så blir det lite så här, jaha, nu kommer klockor och nu kommer tunna små liksom datorer som såna här folk i lite kostym som inte ens kan någonting om dator ska springa under armen med och som inte är snabba. Alltså det börjar gå åt det hållet och så glömmer de det, är ju en liten... det här stora köttiga 3D-grafiken, det här snabba
powern. Ja, de körde i Mac Pro då. Men det är lite ny värld ändå när någon frågar dig vad är klockan och du bara, ah, förlåt, jag måste bara starta om den. Ja. Eller hur? Så kommer det bli kanske. Bara eller vänta, jag ska bara, jag ska skicka sånt här felmeddelande nu till Apple här. Rita en liten bild, animeras på skärmen. Rita ett gristryn och trycker iväg. Känn mitt hjärtslag här. Vill du skicka mig hjärtslag? Ja, men jag tror faktiskt att idag, när jag har ju ett ärende som sagt var, får väl återkomma till det, där Apple vägrar laga en dator enligt garanti. Och då säger de faktiskt på verksamhet så här, Apple har så många kunder så att om du är lite sur, det spelar ingen roll. Fick du med det på filmen? Det har jag filmat. Det jag har det på film, jag har beviset. Ja, det är bra. Så ser de på en. Man är inte mycket värd där ute, man är en liten fis i den stora rymden. Men nu kan du snart fisa med din Apple Watch. Ja, eller hur? Pruttapparna kommer ju faktiskt. Jag tänkte ett tag där när jag såg det här, tänkte nu kanske de låter Musse Pigg prutta bara för att vara lite roliga. Men det vågar de inte riktigt. Nej. De spexar inte den här gången. Den här gången spexar de inte. Nåväl, ska vi tacka för ikväll kanske? Det var kul. Ja, det var kul. Ah, spännande och roligt att få livesända så här. Hem i vardagsrummet. Man ser framför hur ni sitter där med alla era Apple-produkter och håller startar på om. Och startar om. Livestreamen funkar inte. Det funkar inte. Och titta på oss. Men det var kul. Men det gjorde det ju faktiskt. Funkade. Ja, det gjorde det. Ja, det gjorde det. Det måste all heder. Ja, men det var bra att det funkade. Det gjorde det. Skönt att världens största teknikföretag lyckas prestera. Eller hur? En livestream. Eller hur? En och en halv timme. Det är fantastiskt. Ja, det är säkert också många som ju tittar på de här livestreamarna nu för tiden. Alltså jämfört med man går tillbaka flera år så har det blivit populärt att titta på dem också. Att det är något tryck på snörerna som de har. Ja, heter det snören? Heter det kanske inte. Nu börjar vi trötta här. Deras snöre som går mellan Cupertino och Sverige. Ja. Ska vi tacka för nu? För igår. Anna Müller, redaktionschef, Joel Westerholm, nyhetsredaktör, Erik Ostolas, testredaktör och jag, Kjell Eriksson. Och så har vi ju här lite folk bakom kameran. Ska ni vinka? De vinkar. Nej, vi är jätteglada. Och Lotta sitter väl och chattar fortfarande? Mm. Ja, och Nubba. Mm. Och Anders sitter och skriver nyheter också. Yes. Bra. Så att, kul! Syns imorgon då. På återhörande. Se upp för oss. Tja.